Mastfotografering är ett ypperligt sätt att ta bilder lite grann från ovan. Just nu så använder vi mast och den är på cirka 6 meters höjd. Och då får man ju det riktigt härliga perspektivet när man är ute och fotograferar. Så att man kommer upp lite grann och ser det lite grann från ovan. Och just nu ser vi på en gammal ruin från 1200-talet.